Hej! Hej! Vad ska vi göra idag? Ja, lite allt möjligt. Ja, eller hur? Nu ska vi käka något. Nu ska vi käka någonting. Ja. Det här... Det är Panic Supper. De har vi fått tips om. Ska ha en bra vietnamesisk mat. Så nu... Ja, men vi är väl det vi är bra på, va? Ja, käkar. Käkar. Perfekt. Tack så mycket. Okej, här har vi red pork. Och här har vi kyckling. Och här var panic punch. Melon. Vad var det mer? Lime. Var det lite ingefär eller? Ja. Fräsch. Inte för tjock, men ändå liksom... Ja, men den här var trevlig. Den var... Ja, sommarfräsch. Här har vi en sån här tofuboll. Här har vi groddar, jordnötter, koriander, the pork. Vi måste testa fläsket först. Måtte det här vara saftigt. Saftigt? Mm. Godkänd mört. Det kunde kanske ha varit lite mörare, men bra smakar. Det här var jättetrevligt. Nu tänker jag prova din kyckling. Ja, men gör det. Tog jag den största kycklingbiten också. Saftig? Mm, mycket. Det är bra, för kycklingfilé kan verkligen vara så urbota tråkigt. Men den här var god. Skinnet kvar, pluspoäng. Och sen så... en sån här friterad tofuboll. Den var sjukt god. Den var... Wow. Crunchy. Ja, bra. Spicy eller? Ja, men alltså lite kryddigt, men inte superkryddigt. Det här, jag är inte så förtjust i böngroddar, man ska vara ärlig, men de här var verkligen någonting helt annat än vad jag var van vid. Jättekrispiga och fina. Mm. Prova och se vad du tycker. Jag har inte slagit på kameran. Tjena. Åh nej. Nackdel med att beiga byxor, man bara spiller en grej så utom att man bara fett doppat sig själv. Inte torr alls. Nej. Inte i närheten. Nej, jag är imponerad av kycklingen. Mm. Hur var det där då? Nej, men det var gott. Jag tror att vi börjar bli bortskämda med att vi äter för bra mat. Det var ju fräscht. Det var bra smak. Det var saftigt kött. Men det var liksom, det kanske inte riktigt stack ut. Som lunchrestaurang, ja, bra mat. Jag är ju tacksamt mätt. Inte för mätt. Det var mycket grönsaker. Men de skulle behöva liksom lägga till någonting som gjorde att det saknades någon personligt. Jag kan inte sätta finger på. Vad tyckte du? Ja, men alltså, jag håller med. Men kycklingen var... Den var ju saftig och skitbra. Tofubollarna var bra. Bollen var kanon. Tofubollarna var fan... Det, där har vi någonting som var unik. Alltså, det var ju liksom... Nu avbryter jag dig och det var ju helt fel. Men jag tänker göra det i alla fall. Men tofubollarna var någonting som verkligen var unikt. Och som jag inte har testat tidigare. Tjena! Och det var en grej som var liksom unikt för dem, känns det som. Det är ju såklart inte unikt för dem, men jag har inte testat det tidigare. Det andra var liksom inte tillräckligt. Det var lite mediokert. Men det var bra, men det var inte så att det stack ut. Och det är väl det. Fan, vi börjar bli alldeles för kräsna, jag är rädd för. Och jag har för värsta ångesten av att tänka att jag är såhär, det här är ju absolut ingen sågning. Det var ju gott. Jag tyckte det var lätt värt pengarna. Lemonaden var jättegod också. Lemonaden och tofubollarna. Det andra sätt var någon mer personlig prägel på det, så kommer det vara top notch. Men så här, ja, men en trea liksom av fem. Fan, jag får värsta ångest. Jag får sån ångest utav det här. Jag kan inte säga, jag menar, det var ju bra, men det var inte outstanding bra. Kommer jag gå hit igen? Ja. Ja, det kommer jag nog göra. Ja, jag skulle kunna lätt gå hit en dag. Nu har det blåst det också. Men är det fint väder, då är det lätt. Ja, ja. Gud. Jag kan tänka mig att ta en liksom take away och sätta sig vid... Vid vattnet? Ja, vid vattnet en varm dag. Då smakar det mycket bättre. Ja, jag tror det också. Så, vad säger vi? Ja, men det var okej. Okay. Fan, vilken ångest jag fick av det.
måste man kunna gå ner och sätta sig i parken. Ja. Ja, men det här blir lite spännande. Det är ju några stycken som har sagt att du måste testa den här Indian Street Food foodtrucken. Nu sprang vi ju på den som av en slump. Och ja, man kan alltid äta, eller hur? Verkligen. Second lunch. Second lunch. Vi har beställt en kycklingrätt och en panir. Här är kycklingen, va? Nej. Det här måste vara paniren. Det här är paniren. Naanbröd till. Klart. Såklart. Ris med lite olika färger. Den där gröna, jag vet. Okej, okay, men vi... Det är säkert någonting jag inte förstår. Vi dömer inte. Grön, vi dömer. Men grönt ris, ja, okej. Okay. Din kyckling. Åh, herregud. På naanbröd. Tror du att du kommer bli mätt på det här? Vi får se. Det var ju lite imponerande, för de hade ju en enorm meny. Det har både för- och nackdelar. Den enorma menyn kan ju göra att man blir lite stressad och tänker hur far och vad ska jag välja för något. Finns det tre saker att välja på, då är det mer självklart. Jag tror... Men en sak som jag tyckte var så riktigt smart, det är att de har en snubbe som står utanför och tar beställningarna. Då liksom, ja, de såg ut att ha bra tempo. Nu, jag provar din kyckling nu. Mm. Svensk kyckling, ingen som vet. Det här är också en grej som kan så här, reta mig lite med en del så här, food trucks. Vi tycker det är så jävla mysigt med att det är street food, att vi egentligen inte alltid funderar på vad det är för, liksom, för mat och varifrån kycklingen kommer. Ja... Den är god, den sätter inga spår direkt sådär. Det är inte så att jag kommer att drömma om den, men du får testa. Notera också min helt naturliga bänkätarposition. Och nu då, panak panir. Den här, nu börjar vi prata. Alltså, är det någonting som de är duktiga på? Vilket generaliserande. Men vegetarisk mat och indiska köket är ju match made in heaven. Naanbröd, ett bra naanbröd. Det ska göras i tokhet ugn, sån här lerugn. Och det ska göras precis när servering. Det är ju förstås svårt att göra i en food truck. Det här var lite gårdagens bröd som är mikrat. Tyvärr, alltså det var ingen hit. Men när jag jobbade uppe i Tegnérlunden förut, inte i själva Lunden, men på ett företag som låg ungefär där. Då vi heter det, låg en indisk restaurang kvar där. Den luktade, du vet, så här toalettblock i hela restaurangen. Och det var, man ville inte titta in i köket, men de hade världens godaste naanbröd. Jag tror att jag åt någon gång det varit magsjuk. Det spelade ingen roll, vi åt den några dagar senare ändå. Det var helt fantastiskt, så gott det var. Testa lite och se vad du tycker. Nej, men ja. Vad tyckte du om kycklingen? Så, alltså, inte så upphetsande ju. Säger ungefär samma sak till dig. Ja, nej, men alltså, eller hur? Det känns lite som, det känns lite skolmat. Mm. Men då, när nu förväntningarna är så låga, testa paniren. Yes. Den var bra ju. Visst är den smarrig? Ja. Bra tryck i eftersmaken. Mm, det är en hetta som kommer ordentligt. Ja. Jag vet inte vad den som är den. Jag kan väldigt lite om det indiska köket. Men jag tror att det där, det är inte riktigt vad man skulle servera i Indien. Men det där är mycket närmare den riktiga indiska maten. Mm, absolut. Jag tror att kycklingrätten är någon form av mesförsvenskning. Mm. Medan paniren är for real. Men den här var vegetarisk. Vad sa du? Den är vegetarisk alltså. Ja, jag har fått för mig det i alla fall. Mm. Sjukt hur mycket Pokémon Go-spelare var här i parken. Ja, töntar. Ska du veta vad som hände förut? när du stod och tog över ett gym. Och så kom det, stod där och bombade det där gymmet. Och så kom det en liten knatte på... 7 år, max! Ja, Ludvigs ålder kanske. Ja. Och frågade om det är du som dödar hans Pokémons. Inte mitt finest moment. Indian Spice Street Food, någon form av sammanfattning. Palak paniren, jättebra. Den är kryddig, den är fräsch, den är definitivt mättande. Den är... Ja, men den var precis det jag hoppades på att den skulle vara när jag såg bilderna på den. Ja, jättetrevlig. Magic Naan, alltså kycklingen. Nej, flopp. Trist... sa ingenting, smakade ganska, de var ganska intetsägande. Servicen då, supertrevligt bemötande, de var precis det man kan förvänta sig av en food truck. Jag tror att det finns en del guldkorn i deras meny som definitivt gör det värt att gå dit igen och käka, och jag vet många som har varit nöjda med dem. Så att det är kul att ha testat den, en hit, en miss, det får väl alltså vara ganska godkänt. Jag vet inte, blir vi bara kräsnare? Är det? Ja, men jag nu tror kommer att min det... ångestsnack igen här, men det är lite så här svårt. Hade jag ätit på det här stället för 2 år sedan, då hade jag bara... Då hade jag kysst marken de gick på, tror jag, just på Palak Paniren. Men nu blir det så här, ju mer ställen man testar, desto mer kanske man höjer ribban.
Ja, men generellt, helt klart godkänt. Kommer du gå hit igen? Ja, det kommer jag göra. Utan tvekan. Andreas, var är vi nu någonstans? Hornsgatan. Hornsgatan, vi snackade förut med att vi ska göra Hornsgatan-racet. Är det det vi ska göra nu? Ja, det kan bli så. Kan bli så. Ja. Och vad ligger här på andra sidan gatan? 18 smaker. 18 smaker, enligt mina Twitter-polare är Stockholms bästa glass. Nu går vi till glass. Ja, absolut. Vad tror du om det här? Det ser lovande ut. Kommer du ihåg vad du tog för smaker? Ja, ungefär. Jag tror det. Det var en lime och jordgubbssorbet. Ja. Och så har jag en polka. Ja. Vanilj med choklad. Packad choklad. Ja. Ja. Och sen någon sommar. Jag tror det är vanilj och typ jordgubbs. Ja, någon jordgubbsgrejs. Ja, låter bra. Mm. Det här är plommonrom. Självklart. Romrussin älskar. Och sen så var det en pistage. Och så var det ljus choklad och mörk choklad. Åh, jag missade pistage. Vad tror du nu då? Pistageklassen. Den är jättebra pistagesmak. Men du äter den i Frankrike? Ja, den är inte som den i Frankrike. Och viktigast av allt? Rom. Har den en grön färg? Nej, den är inte konstigt grön. Nej. Tack god jul. Och så har vi, vad heter det, plommonrom. Mm. Jättebra. Pistageglassen var lite för stora kristaller. Den här är slät och fin som den ska vara. Mörk choklad. Kickass. Oj, jävlar. Wow. Mörk choklad var helt fabulous. Ljus choklad. Mm. Ja, lätt. Jag skulle kunna bara äta dem. Helvete bra. Då börjar jag med den här sommarglassen. Ja. Vanilj och någon jordgubbsgrej på. Ja, god. Otur. Vad ska jag säga? Vanilj med chokladflisor. Tår du den också? Ja. Nej, den har du. Jag har den inte. Nej. Mm. Jag är inte så mycket för choklad. Nej. Så det här är nästan alltså för mörk choklad. Ja, ja. Mm. Polkan. Här har ju du ändå en viss rutin kring polka. Ja, verkligen. God. Och så sorben. Lime och jordgubb. Mm. Bra. Var det värt resan? Ja, gud det. Varför blir det alltså jävla orger i mat när vi är ute? Någonting ser vi också att vädret kommer inte vara så superstabilt om en stund. Har du sett hur det ser ut? Hör också hur gammal jag är som direkt bara... Vädret. Ja, vädret. Ja, ja, ja. Men alltså det är ju så jäkla svart längre upp. Men du, det vore kul att göra någonting. Någon traditionellt. Ja. Vi har ju söderbiljarden här borta. De har shuffleboard. Shuffleboard? Det är klart att du ska köra shuffleboard. Vet vad det är? Ja, det är klart att du ska köra shuffleboard. Lätt! Jag tror det är öppet. Bra! Det är ditt gol. Ja, det är bra. Öppet. In the nick of time. Ja, verkligen. Här är vi, och här kommer regnet. Mot shuffleboarden. Yes. Kanske lite flipper. Ja, kanske. Kanske. Nej, men alltså seriöst, de har Medieval Madness. Skämta inte. Det här har jag spelat typ hur mycket som helst. Vedala nation i Uppsala. Nu blir det shuffleboard. Introducerade mig till shuffleboard. Det var som någon form av gift nästan. Ja. Jag känner att det här var inte sista gången vi lirade det. 2-2 i matcher. Jag hade lite tur, du hade lite mindre skicklighet ibland. Nej, det var sjukt kul.
Det har varit en bra dag idag, ja, eller? Väldigt, ja, väldigt trevligt. Jag är faktiskt fortfarande mätt, om jag ska vara helt ärlig. Ja, jag må göra med. Du... Hem och jäsa lite. Hem och jäsa lite, hem och äta kvällsmat. Ja. Hörru, du, tack så mycket för idag. Och är det så... är du... Sådär, ja, den tajmingen. Trevligt. Ja. Och vi heter... ja, jag vet inte. Tyckte ni det här var kul? Det ser mer så här... vloggar från Kungliga Huvudstaden. Tryck jättegärna på like. Har ni några tips på andra ställen ni borde besöka? Mer bra glass kanske? Skriv jättegärna en kommentar. Och ja, om ni inte redan prenumererar så... Gör det. Tackar!